Kära fans, det är jag, Leffe, och välkommen till det absolut första avsnittet av Vilse med Leffe. Så jävla bra, så det är sjukt. Alltså, ja, som ni ser så är jag ju inte utomhus. Alltså, det är så här, i Blaffnifle just nu så är det skitjävla kallt, det är grått. Och det regnar något så in i helvete. Alltså det är så satans blött. Så att, det är översvämningar fan överallt. Så att vi skiter i att gå ut i första avsnittet. Och jag har tänkt då liksom att lösa det här på en liten grej. Det handlar ju om lite om djur. Klövdjur faktiskt. Och dagens avsnitt det ska handla om en liten grej som jag köpte. Till den här fantastiska serien. Ja, jag tar det från början då. Jag har varit ute och jagat efter en gnu. Till husdjur. För jag tycker, alltså gnuor. De är så jävla häftiga. Alltså de är så satta. Alltså, det är skithäftigt. Alltså en gnu. Jag ska ta upp det lite mer så hur med en gnu funkar. Men i alla fall. Så att jag har varit ute på internetet. Och sökt som en jävla idiota jävel efter en gnujävel. Det blev jävla mycket jävlar där, men nu skit i det. Jag hittade i alla fall en säljare ifrån Afrika. En sån där redig svart bushman. Han jävlar, han hade två gnuor till salu. Och jag blev ju rent jävla fobik där liksom. Och man, två gnuor. Jävlar, jag slog ju till utan att kolla på priset och allting. Alltså, en gnuja jävel kostade 250 000. Och jag kan säga att det var dyrt. Så att, jag skett i det. Jag har inga pengar nu, alltså jag är fattig som en jävla kyrkrotta. För jag köpte två stycken för en halv miljon. Och det var liksom, jag skit i det. Och nu, för några dagar sen, då jävlar kom de, mina gnuor. Jag var rent så jävla galen liksom när jag skulle gå och kolla posten liksom. Och bara, gnuor har kommit. Här är du. De två där har jag betalat en halv miljon för. Lita inte på folk på internet. För att det är... Jag har inte ens råd med att torka mig röven nu. Jag går här och knaprar på det skitet jag hittar på golvet. För jag har inte råd till att köpa mat för att jag köpte dessa. Två gnuor av plast från Playmobil. Aja, skit det. Jag har mina gnuor i alla fall. Och jag har döpt dem till Katja Kai och Bente Ben. Ifrån ett litet barndomsprogram jag hade kollat på när jag var liten. Så att, ja. Det... Jag var ju lite besviken. Kanske ni fattar att jag har slängt ut en halv miljon. På plastgnuor. Men ja, skit i det. Jag har dem där. Och de kommer vara med liksom lite på ett hörn. I... Jag är under seriens gång, helt enkelt. Och jag tänkte jag skulle ta och göra lite mer detaljer på dem. Måla ögonen och lite sånt skit. Så att de ser lite mer levande ut. Som ni ser nu så är de ju... Ja, zoomen funkar inte. Men ställer inte in sig i fokus. Men skit i det. Här är gnurorna, Katja Kaj och Bente Bent. Och jag är... Ja, skit i det. Så att, ja...
Jag är lite besviken, men skit i det. I nästa avsnitt, då ska jag faktiskt ta och kackla om just gnuer. Så det här. Så att, ja, det kommer bli intressant. Så att, japp, då hörs vi i det avsnittet. Och passa er nu, kära, kära fans där ute. För helvete, köp inte grejer ifrån Bushmen. För det går åt helvete. Så att, ja, han blev ju glad i alla fall, han fick 500 000. Så att det klarar väl han sig i några dagar. Så att, ja, vi hörs. Ha det bra så länge. Hoppas att det har varit till lite nytta i alla fall. Lite glädje. Så att, ja, nästa gång nu ska jag sluta kackla, för annars blir det för jävla mörskit. Men ja, ha det bra så länge. Ses i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej svejs.